Den halvårliga kontrollen. God morgon. Jag kommer för min kontroll. God morgon. Välkommen. Slå dig ner i stolen. Tack. Det har redan gått ett halvår, tror jag. Det stämmer precis. Vi tar en lugn kontroll. Har du några besvär? Nej. Inte direkt. Ibland känns tandköttet lite ömt. Det tittar jag på strax. Öppna munnen, är du snäll. Så här. Perfekt. Jag tittar på kindtänderna. Både uppe och nere. Ser allt bra ut? Hittills ser det fint ut. Ett litet ögonblick till. Visst. Ta den tid du behöver. Tandköttet är aningen rött, men inget allvarligt. Beror det på borstningen? Ibland gör det det. Borstar du 2 gånger om dagen? Ja, på morgonen och på kvällen. Bra. Använder du också tandtråd? Ärligt talat inte så ofta. Prova varje kväll. Då blir tandköttet starkare. Bra tips. Det ska jag göra. I övrigt ser jag inga hål. Dina tänder är friska. Vad skönt att höra. Du sköter dem tydligt bra. Fortsätt så. Tack. Är det något särskilt jag ska tänka på? Ät inte för mycket socker mellan måltiderna. Jag förstår. Mindre godis alltså. Precis. Och skölj med vatten efter att du har ätit. Det ska jag göra. När ska jag komma tillbaka? Om ett halvår igen. För nästa kontroll. Boka receptionen den tiden åt mig? Ja. Det ordnar min kollega strax åt dig. Tydligt. Då är jag klar för idag. Du är helt klar. Ingen behandling behövs idag. Vilken lättnad. Jag var faktiskt lite nervös. Det behöver du inte vara. Du gör verkligen ett bra jobb. Tack för att du lugnar mig. Det var så lite. Vi ses om ett halvår. Ha en fin dag. Tack detsamma. Hej då. Vi tar 3 ord från det här samtalet. Kontroll. Besöket då tandläkaren ser över dina tänder. Tandkött. Det rosa köttet runt tänderna. Ett hål. En liten skada i en tand. En värkande tand. God eftermiddag, doktorn. Jag har haft tandvärk i flera dagar. God eftermiddag. Vad tråkigt. Var sitter värken? Längst bak, nere till höger. Särskilt när jag dricker något kallt. Alltså känsligt för kyla. Gör varmt också ont? Lite. Men kallt är absolut värst. Då tittar jag. Öppna munnen ordentligt. Aj. Där ja. Precis den tanden. Jag ser det redan. Det finns ett litet hål. Ett hål? Är det allvarligt? Nej då.
Det är fortfarande litet. Vi kan laga det lätt. En lagning alltså. Gör det ont? Du får bedövning först. Då känner du nästan ingenting. Skönt. Jag är lite rädd för borren. Det förstår jag, men det tar bara några minuter. Okej. Kan vi göra det direkt idag? Idag går tyvärr inte. Min kalender är full. När kan det ske då? Nästa tisdag klockan 10. Passar det? Tisdag klockan 10 är bra. Fint. Och tills dess ger jag dig ett råd. Gärna. Vad kan jag göra mot värken? Tugga så mycket som möjligt på andra sidan. På vänster sida alltså. Uppfattat. Och undvik mycket kallt och mycket sött. Alltså ingen glass tills vidare. Synd. Lite tålamod. Efter lagningen går det bra igen. Det håller jag fast vid. Och om värken blir värre? Då får du ta en vanlig värktablett. 1 eller 2 om dagen. Tydligt. Förhoppningsvis klarar jag mig till tisdag. Säkert. Det är verkligen bara ett litet hål. Du lugnar mig. Tack så mycket, doktorn. Varsågod. Vi ses på tisdag klockan 10. Vi ses på tisdag. Och tack för förklaringen. Ingen orsak. Krya på dig tills dess. Till sist 4 ord från samtalet. Tandvärk. Smärta i en tand. En lagning. Materialet som täpper till ett hål. Bedövning. Medlet som tar bort smärtan under behandlingen. En värktablett. En tablett mot smärta. Att boka en tid. God morgon, det är Oskar. Jag skulle vilja boka en tid. God morgon. Det går bra. Är du redan patient hos oss? Ja. Jag har kommit hit i några år. Vad bra. Vad gäller det? En vanlig kontroll. Det har gått ett halvår igen. Jag tittar i kalendern. Ett ögonblick. Visst. Ingen brådska. Vill du helst ha förmiddag eller eftermiddag? Helst på morgonen. Före jobbet. Då har jag torsdag klockan 9. Torsdag klockan 9 är svårt. Har du något senare? Fredag klockan 11:30 är också ledigt. 11:30 är mitt i min arbetsdag. Jag förstår. Och torsdag klockan 3 på eftermiddagen. Klockan 3 på torsdag. Det passar perfekt. Fint. Då sätter jag upp dig torsdag klockan 3. Toppen. Hur lång tid tar en sån kontroll? Ungefär en halvtimme. Oftast lite kortare. Det är överkomligt. Ska jag ta med något? Ditt försäkringskort och en tidigare röntgen om du har någon. Kortet har jag alltid med mig. Perfekt. Och kan du komma 10 minuter tidigare? 10 minuter tidigare. Varför då? Då hinner du fylla i ett kort formulär i lugn och ro. Jaha. Ett formulär. Vad ska jag fylla i?
Bara dina uppgifter och eventuella besvär. Snabbt gjort. Tydligt. Då är jag där 2:45. Utmärkt. Vill du ha en påminnelse via sms? Gärna. Då glömmer jag det säkert inte. Då skickar jag ett meddelande dagen innan. Vad bra. Tack för hjälpen. Varsågod. Vi ses på torsdag. Ha en fin dag. Detsamma. Vi ses torsdag 3:00. 3 användbara ord från samtalet. En tid. En bokad stund att komma på. Kalendern. Översikten med alla bokade tider. Ett formulär. Ett papper där du fyller i dina uppgifter. Professionell tandrengöring. Hej, jag kommer för en tandrengöring. Välkommen! Slå dig ner. Jag är tandhygienist. Vad bra. Mina tänder känns lite sträva på sistone. Det är ofta tandsten. Det tar vi bort ordentligt. Tandsten? Ja. Min förra rengöring var länge sedan. Ingen fara. Öppna munnen så tittar jag. Gör det ont att rengöra? Oftast inte. Du känner lite vibrationer och vatten, inte mer. Okej, det var skönt. Jag var lite spänd. Det behövs inte. Jag jobbar lugnt och stannar om du räcker upp handen. Då gör vi så. Jag räcker upp handen om det blir för mycket. Precis. Vi börjar nere. Skölj emellanåt. Det kittlar lite. Det är helt normalt. Här satt en hel del beläggning. Beror det på kaffe? Jag dricker mycket kaffe. Till viss del. Kaffe och te ger bruna beläggningar. Måste jag dricka mindre kaffe då? Det behöver du inte. Att borsta och använda tandtråd är viktigare. På tal om tandtråd. Det gör jag nästan aldrig. Ska jag visa hur lätt det går? Gärna. Jag tycker alltid att det är så krångligt. Ta en bit tråd och spänn den mellan fingrarna. Så här? Det känns klumpigt. För den lugnt upp och ner längs varje tand. Aha, nu förstår jag. Det var mindre läskigt än jag trodde. Precis. En gång om dagen räcker. Det ska jag prova. På kvällen före läggdags. Perfekt tillfälle. Så där. Nu är tänderna släta igen. Oj, det känns verkligen rent. Och vitare. Fint, va? Kom tillbaka om ett halvår för en ny rengöring. Vart halvår alltså. Det antecknar jag direkt. Toppen. Och fortsätt med tandtråden, då håller det längre. Jag lovar. Tack så mycket för förklaringen. Varsågod. Ha en fin dag och vi ses om ett halvår. 4 ord att ta med från samtalet. Tandsten. Hård beläggning som sitter fast på tänderna. Tandtråd. Tråden du rengör mellan tänderna med. Beläggning. Ett tunt lager av till exempel kaffe eller te. Tandhygienist. Personen som rengör tänderna professionellt.
Det är första besöket. God eftermiddag. Jag kommer med min lilla son. För hans första gång. God eftermiddag. Vad roligt. Vad heter den unge mannen? Han heter Tim. Han är 4 och lite blyg. Hej Tim. Ingen fara. Idag ska vi bara räkna lite. Räkna. Det lät lugnt. Han var lite rädd. Vi gör inget läskigt. Han får sitta i den stora stolen först. Hör du det, Tim? Du får sitta i stolen som åker upp. Just det. Vill du se hur stolen rör sig, Tim? Han nickar. Jag tror att han tycker det är spännande ändå. Fint. Och det här är min lilla spegel. Med den räknar jag dina tänder. Måste han öppna munnen jättestort? Så stort som ett lejon. Kan du ryta, Tim? Han gör det. Vad modigt du är, gubben. Jättebra. 1, 2, 3. Vilka fina vita tänder. Är de friska? Han äter visst lite för mycket godis. De ser fina ut, men ge godis helst bara efter maten. Det ska jag komma ihåg. Och hur ofta ska han borsta? 2 gånger om dagen och hjälp honom fortfarande lite. Det gör vi tillsammans på kvällen. Perfekt, så lär han sig på ett lekfullt sätt. Vad skönt att du är så lugn med honom. Det var så lite. Barn får gärna tycka om tandläkaren. Han skrattar igen. Vilken skillnad. Och eftersom han var så modig får han ett klistermärke. Ett klistermärke. Titta, Tim, du får välja. Stjärnan eller dinosaurien, Tim? Han väljer dinosaurien. Mycket bra val. Fint. Kom tillbaka om ett halvår igen. Det gör vi. Då är han säkert ännu mindre rädd. Säkert. Han skötte sig jättebra idag. Tack så mycket. Verkligen. Det här gick bättre än jag trodde. Med nöje. Hej då, Tim, och borsta noga, va? Säg hej då, Tim. Vi ses nästa gång. 3 saker att komma ihåg från samtalet. Det första besöket. Allra första gången hos tandläkaren. Ett klistermärke. En liten dekal som belöning. Lekfullt. På ett roligt sätt. Genom lek. Visdomstanden. God eftermiddag. Jag har haft ont längst bak i en vecka. God eftermiddag. Längst bak, säger du. Låt mig titta. Det är på vänster sida. Där min sista tand sitter. Öppna munnen. Aha. Jag ser det redan. Och är det allvarligt? Det är din visdomstand. Den kommer upp snett. Snett. Vad betyder det? Den har för lite plats och trycker mot grantanden. Det är därför det gör så ont, antar jag.
Mycket troligt. Tandköttet runt omkring är inflammerat. Kan du göra något åt det? På sikt är det bättre att ta bort den tanden. Bort? Måste den dras ut? Ja. Men det gör jag inte själv här. Jaha. Vem gör det då? För det skickar jag en remiss till en specialist. En specialist? Okej. Dröjer det länge innan jag får komma? Jag begär en tid till nästa månad. Och tills dess? Värken är ibland rejäl. Skölj 3 gånger om dagen med ljummet saltvatten. Saltvatten. Tydligt. Hjälper det mot inflammationen? Ja. Det håller området rent och lugnt. Och om det blir riktigt illa innan dess? Då får du ta en värktablett och ringa mig. Bra att veta. Då känner jag mig lugnare. Oroa dig inte. Det är mycket vanligt. Skönt. Jag trodde först att det var mycket värre. Förståeligt. Men det är ett vanligt ingrepp. Tack. Då väntar jag på tiden hos specialisten. Precis. Receptionen ringer så fort datumet är klart. Vad bra. Tack för förklaringen, doktorn. Varsågod. Kria på dig. Och vi ses nästa gång. 4 ord från samtalet att minnas. Visdomstand. Den sista tanden längst bak. En inflammation. Ett rött ömt område på grund av bakterier. En remiss. När du skickas vidare till en annan vårdgivare. En specialist. En läkare med extra kunskap om ett område. Strålande vita tänder. Hej doktorn. Jag har en fråga om att göra tänderna vitare. Vad kul att du frågar. Vad vill du uppnå? Mina tänder har blivit lite gula. Jag vill gärna ha dem vitare. Det går absolut. Vi kallar det blekning. Blekning? Ja. Hur går det till egentligen? Först gör vi en skena som passar precis på dina tänder. En skena? Som ett slags skydd? Precis. I den lägger du en speciell giränna hemma. Och hur länge ska jag göra det? Några kvällar. Och sedan kommer du tillbaka för den andra omgången. Alltså 2 omgångar totalt. Stämmer. 2 omgångar. Då blir resultatet finast. Och är det säkert? Jag är rädd för känsliga tänder. Ibland blir de lite känsliga. Men det går över av sig självt. Lugnande. Och vad kostar något sådant ungefär? Ungefär 200 euro för de 2 omgångarna tillsammans. Det var överkomligt. Och hur länge håller sig vitt? Oftast ungefär 1 år. Beroende på vad du äter och dricker. Aha. Då måste jag verkligen akta mig för kaffe. Just det. Kaffe, te och rödvin färgar snabbast. Då dricker jag kaffe med sugrör i fortsättningen. Det hjälper faktiskt. Smart tänkt.
Måste jag göra en kontroll först? Ja, jag ser först om dina tänder och ditt tandkött är friska. Logiskt. Först friskt. Sedan vackert. Precis. Att bleka på ett hål är ingen bra idé. Helt enig. Ska vi boka den kontrollen? Det gör vi. Receptionen sätter dig på första lediga morgon. Perfekt. Jag ser redan fram emot det. Fint, då gör vi ditt leende strålande igen. Tack för all förklaring, doktorn. Med största nöje. Vi ses vid nästa tid. Lagningen lossnade. God morgon! Förlåt att jag ringer så här. Något har hänt. God morgon, ta det lugnt. Berätta, vad har hänt? Jag åt en smörgås och plötsligt lossnade en lagning. Oj! Har du ont där nu? Lite. Särskilt när det kommer luft mot den. Det är normalt. Tanden ligger lite öppen nu. Måste jag oroa mig? Inte direkt. Men vi ordnar det redan idag. Verkligen. Har du plats idag? Ja. Jag kan ta emot dig i eftermiddag 4:00. 4:00? Det hinner jag lätt. Vilken lättnad. Fint. Och tills dess ger jag dig 2 råd. Gärna. Vad är bäst att göra nu? Tugga framförallt på andra sidan. Inte på den tanden. Alltså inte på sidan där lagningen satt. Precis. Och håll stället rent. Får jag borsta försiktigt över det? Ja, försiktigt går bra. Undvik bara mycket kallt eller hett. Uppfattat. Inget iskallt vatten alltså. Just det. Spara förresten inte biten, det behövs inte. Okej, då slänger jag den. Gör du en ny lagning? Ja, jag gör en ny lagning i eftermiddag. Det är snabbt gjort. Hur lång tid tar det ungefär? En liten halvtimme. Med bedövningen inräknad. Bra. Då planerar jag in tid med marginal. Bra idé. Tar du med ditt försäkringskort? Det ligger redan framme vid mina nycklar. Utmärkt. Då ses vi strax 4:00. Vi ses i eftermiddag. Och tack så mycket för att det går så snabbt. Ingen orsak. Det är därför vi finns. Vi ses strax. Vi ses strax, doktorn. Jag känner mig redan lugnare. 3 ord från samtalet att minnas. Lagning. Materialet som fyller ett hål. Att tugga. Att finfördela mat med kindtänderna. En lättnad. En skön, lugn känsla när en oro försvinner. Tandställning. För raka tänder. Hej doktorn. Mina framtänder står lite snett. Kan det rätas? Absolut. Till det använder vi oftast en tandställning. En tandställning? Ja. Jag trodde det bara var för barn. Förr var det så. Men nu väljer många vuxna det också. Bra att veta. Hur ser en sådan behandling ut?
Först gör vi en skanning av dina tänder. En skanning. Gör det ont? Inte alls. En liten kamera glider längs tänderna. Okej, det lät lugnt. Och sedan? Med skanningen gör vi en plan som passar just dig. Och hur länge måste jag bära ställningen? Oftast ungefär 1 år, ibland lite längre. 1 år. Det är en bra stund. Stämmer. Men tänderna flyttar sig långsamt och säkert. Måste jag komma tillbaka ofta? Ungefär 1 gång i månaden för en liten kontroll. Det är överkomligt. Och syns en sådan ställning mycket? Det finns nästan osynliga ställningar också. De visar jag dig. Åh, vad skönt. Då vågar jag le på jobbet. Just det är meningen. Du behöver inte skämmas för något. Och kan jag fortsätta äta allt? Nästan allt. Mycket hårt eller kladdigt helst inte. Alltså inga hårda nötter tills vidare. Det överlever jag. Haha, skönt. Ska vi boka in skanningen? Gärna. Går det redan nästa vecka? Nästa vecka är bra. Receptionen letar en lämplig tid. Toppen. Då tar jag första steget mot raka tänder. Fint. Om 1 år ler du rakt och strålande. Det är det värt. Tack så mycket, doktorn. Varsågod. Vi ses vid skanningen nästa vecka. 4 ord från samtalet på en rad. En tandställning. Ett hjälpmedel som rätar sneda tänder. En skanning. En digital bild av hela tanduppsättningen. Anpassad. Som passar precis din situation. Osynlig. Nästan omöjlig att se. Att betala i receptionen. Så behandlingen är klar. Kan jag betala hos dig? Visst, kom fram till receptionen. Hur gick det? Bra. Doktorn var väldigt lugn. Vilken lättnad. Vad skönt att höra. Jag tar fram dina uppgifter. Visst. Vad är jag skyldig idag? Du hade en kontroll och en liten lagning. Stämmer. En lagning nere till höger. Tillsammans blir det 80 euro. 80 euro. Kan jag betala med kort? Ja, visst. Du kan betala med kort här. Fint. Då håller jag kortet mot apparaten. Precis så. Och betalningen gick igenom. Toppen. Får jag ett kvitto på det? Ja. Jag skriver ut ett kvitto åt dig. Vad bra. Det behöver jag för min försäkring. Bra att du säger det. Då skriver jag beloppet tydligt. Väldigt omtänksamt. Tack. Ska jag skriva under något? Nej. Det behövs inte. Kvittot räcker. Tydligt. Och när ska jag komma tillbaka? Doktorn vill se dig igen om 3 veckor. Om 3 veckor. För att kontrollera lagningen. Precis. För att se att allt har läkt fint. Klokt. Ska vi boka den tiden direkt? Bra idé. Passar en torsdags eftermiddag igen. Torsdags eftermiddag är perfekt. Precis som idag. Då bokar jag dig om 3 veckor. Torsdag klockan 4. Antecknat. Skickar du ett sms om påminnelse igen? Det gör jag. Dagen innan får du ett meddelande. Vad bra. Då är jag klar för den här gången. Stämmer. Här är ditt kvitto. Ha en fin dag. Tack detsamma. Vi ses om 3 veckor. Avslutningsvis 4 ord från samtalet. Att betala. Att ge pengar för det du har fått. Med kort.
Att betala med sitt bankkort mot apparaten. Ett kvitto. Ett papper som bevisar betalningen. Ett återbesök. När du kommer tillbaka för en ny kontroll.